balcone, danso. Det här är ingen jävla lekpark. Där är på vi. Äntligen så ser jag klart. Äntligen så ser jag klart. Äntligen så ser jag. Raggarna slog sönder rampen vid fälten, blomlåd upp på stan. I parkeringshus på vintern och med huvtröja på tång. Och glesbygdsgäktare var jag. Och glesbygdsgäktare var jag. Och glesbygdsgäktare var jag. Axel Andersson här då. Och ungefär exakt ett år sedan stod vi här och spelade. Och nu är det dags igen och det känns riktigt bra. Och då spelade vi den här låten. Den heter Vad du väntar på. Valley.
skär igenom natten. Bjussa på något att dricka. Jag känner mig lite torr i halsen. Kom upp på läktaren. Schysst. Ja, vilken fantastisk publik. Har ni hängt upp på någon tid klockslag någon gång? Jag har ett som jag har fastnat för och det är 22:22. Känns som att jag ser det varje gång jag kollar på en klocka. Jag vet inte vad det är som har hänt. Man kan hålla väl på att tappa förståndet kanske. Men jag gjorde en låt i varje fall som heter så. Den heter 22:22. Och den handlar väl om en kärlekshistoria.
Tack så mycket. Jag brukade jobba i en gruva förut. På Gällivare. Vitåforsgruvan heter den. Allt mörker. Men nu bor jag här nere. Spelar popmusik. Det känns som ett lyft på något vis. Att vara här med er och få spela popmusik. Och den här låten, den heter Ut ur något svart. Det handlar lite om det. Det här är ett lyft från vår förra spelning. Vi spelade uppe i Gällivare på en sån här konferens för någon folk som skulle flytta staden. Det var en snubbe som stod längst fram och han kände verkligen musik. Han stod och diggade som fan. De andra satt och käkade efterrätt och de kunde inte bry sig.
mindre. Man höll mellansnack där. Det var, man kände sig som en skådespelare när man pratade med en vägg. Det var märkligt. Men den här låten, nästa låten, handlar ju om att det här spelet man brukar spela. Man vill ju gärna... Man vill inte vara själv, man vill ju ha någon annan också.